det som en skakning på nedre däck. Det fyllde oss med häpnaden, med skräck. Vi förstod inte riktigt orsaken till att fartyget sprungit läck. Man hade sagt att detta var världens modernaste osänkbara skepp. Du tog fotot av barnen, dina smycken och din hatt. Jag tog en tröja, jag tänkte att havet är säkert kallt. När vi steg ut ur vår hytt och såg hur vattnet börjat strömma in, såg jag en tår, eller var det kanske en droppe vatten på din kind? Vi följde pilar som angav räddningsbåtens plats. Det var på översta däck, fast egentligen var första klass. Vi var rätt många, men alla tog det ganska lugnt. Det var väl bara en herre från tredje klass som trängde sig lite dumt. Vi träffade en man som vi hälsat på förut. Han presenterade oss för sin dotter och för sin fru. När vi kom upp på däck sa kaptenen att livbåten inte gick att få i sjön. Det var visst kedjorna till någon hissanordning som någon hade glömt. Vi gick till baren och fick ett gratis glas champagne. Och vi skålade för imperiet och för varann. Nu börjar skeppet att sjunka snabbare och dess lutning var ganska stor. Många hoppade i vattnet, men vi beslöt att stanna kvar ombord. Sen lämna råttorna skeppet för att söka sig mot land. Men vi stod kvar där på däck och höll varann i hand. Vi tänkte havet är allt för stort och kallt och vilt. Och i de båtar som satts i sjön fanns inte plats för en enda till. Sen spelar fartygsorkestern närmare Gud till dig. Det kändes lite fånigt, men ändå rätt typiskt för just vår tid. Vi har förlorat den allra sista gnuttan hopp. Vi går till där vi står, men flaggan den går i topp.